Hjälp, välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. I den här videon hade jag tänkt göra en frågevideo. Yes, så ska jag svara på era frågor. Yes. Då ska vi se. Första frågan då har vi här. Då ska vi se. Vad tycker du om att Sverige vann Eurovision 2023? Jag tycker det är bra att Sverige vann Eurovision. Mycket bra. Dock gillar jag inte låten. Tyvärr. Men jag tycker bra att Sverige vann. Det var fantastiskt kul för Sverige att vinna det. Yes. Vilket godis kommer efter kexchoklad? Förutom kexchoklad, jag äter inte så mycket, men Marabou, det äter jag inte så mycket längre, men det kommer efter kexchoklad i alla fall. Yes. Vad tycker du om Tom och Jerry? Ja. Jag har inte sett det på ett tag. Jag känner väl att jag har växt ifrån det programmet lite, men förr i tiden när jag kollade mycket på det så tycker jag det var väldigt roligt, alltså. Vissa avsnitt med dem. Så är det. Jag tycker fortfarande att de är roliga, men jag kollar inte lika mycket på dem, men det händer ibland att jag gör det. Jag tycker fortfarande att de är roliga. Vad tycker du om att Växjös bussar ska ändras? Ja, tycker vi inte speciellt. Det är bara. Men. Yes, men det är kul med nya saker, nya förändringar, nya bussar. Ja, det kände. Det behövdes väl bytas ut till nya bussar helt enkelt. Men det ska bli kul och intressant att se hur de ser ut. Men ja. Ändå nice med nytt i alla fall. Hur var det att använda Adidas kläder 2021? Det kändes bra i alla fall. Jag använder inte så mycket nu. Jag kan använda det, men jag använder nya kläder. Så är det. Men det är inte omöjligt att vi kan använda det i någon framtida video. Så börja med det igen. Vi får se. Äter du någon fisk eller skadedjur? Skadedjur äter jag inte, men jag äter inte fisk. Eller, jag äter fisk, fast inte. Jag äter fiskpinne. Det är det enda jag äter. Jag äter inte riktig fisk från vatten och så. Det gillar jag inte. Men jag äter fiskpinne från affärer. Det gillar jag, faktiskt. Ja. Men förutom det, fiskpinne, förutom det, så äter jag inte skadedjur eller fisk eller så. Skulle vara kul med mera nattvideos och videos där du bedömer mat, annars är det bra videos. Tack så mycket. Yes. Bedöma mat. Det kanske kan bli en ny serie på min kanal. Vem vet? Kanske. Ja, jag får fundera på det. Skulle vara kul med mera nattvideos. Absolut. Vi får se när det kommer. Får lite fundera. Vad har hänt med dina nattvideos? Jag kände väl att mina nattvideos inte passar in på min kanal längre, tyvärr. Det har de inte gjort på väldigt många år nu. Så tyvärr. Men vi får se i någon framtid om de kommer tillbaka eller inte, vi får se. Men själv hoppas jag självklart att de kommer tillbaka, men det lär nog dröja ett tag till innan de kommer tillbaka, tyvärr. Men det är inte omöjligt, vi får se i framtiden om de kommer tillbaka. Det var de frågorna det. Ja. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera och drömma upp som vill se den här videon. Och sätt på notisklockan så ses vi nästa. Ha det bäst. Hej då.